Vad är det? Du har stått där i 2 timmar. Ja. Ja. Nej, hur mår du? Bra eller? Ja. Bra. Ibland så händer det oväntade saker i livet. Som liksom hjälper en, eller? Jag menar, om någonting går fel så är det bäst att komma över det, hålla huvudet högt och gå vidare, visst? Visst, visst. Bra. Jättebra. Men om jag hade behövt en självhjälpsbok så hade jag köpt den. Jag behöver inte dina lektioner. Jag ska till gymmix. Nej, nej, jag följer med dig. Men du avskyr det där stället. Nej, nej, jag skulle vilja prata med dig. Jag behöver prata. Det är det vi gör nu, vi pratar. Jag, okay? Nej, jag behöver verkligen prata. Så gå inte, jag följer med dig. Okej, sluta. Det räcker. Vänta, Ludmila. Okej, har du problem? Något som stör dig mycket eller? Nej, jag har lite information. Lite information? Ja, lite information. Under handduken. Det vad är det här? Vad det är? Jo, det är lite information under handduken. Ludmila?